Herr talman, och min fråga går till miljö- och klimatminister Lövin. En snuvig ensamstående småbarnsmamma med dålig ekonomi som jobbar i hemtjänsten och går till jobbet ändå. Orolig med en klump i magen. Pressad för att regeringen lurade henne om den slopade karensdagen. En timanställd utrikesfödd kvinna som städade på hotell och som inte var med i A-kassan. Hon har redan fått sluta på grund av covid-19 och får nöja sig med den mycket lägre grundersättningen i A-kassan. De som får sparken längre fram i sommar och de som klarar regeringens nya medlemskrav på 3 månader, de får dubbel så mycket ersättning. När jag frågade statsminister för en månad senare så angav han att det var rimligt med en inträdesbiljett till A-kassan. För hotell och restaurang är den inträdesbiljetten ungefär 400 kronor nu för att få dubbel så mycket i A-kassa i kanske ett år. Det är inte rimligt någonstans. Så vad är den egentliga orsaken? Och när ska regeringen införa löftet om slopad karensdag? Tack. Tack, miljö- och klimatministern. Tack, herr talman. Och tack, Sven-Olof Sällström, för frågan. Det är helt uppenbart att coronakrisen har blottat stora klyftor i vårt samhälle. Och där finns det en klyfta mellan de som har en fast anställning och de som inte har det. Och jag ser ju verkligen när vi ska dra lärdom av den här krisen att vi behöver också uppmärksamma de som går på osäkra timanställningar och inte minst också de som är egenanställda och egna företagare. Nu har regeringen gjort väldigt kraftfulla insatser för att stödja samhället så att vi ska klara den här övergången. Och vi har gjort förbättringar i A-kassan och vi har också tillfälligt gjort att man ska kunna få bli medlem mycket snabbare än vad man tidigare kunde, vilket är en förutsättning också för att kunna driva arbetstagares villkor på ett bättre sätt om man också går med i en fackförening. Därmed inte sagt att man måste gå med i en fackförening för att vara med i A-kassan. Men det här är en viktig tack. Fråga som ni lyfter. Sven-Olof Sällström. Tack, herr talman. Tack, ministern. För mig är det uppenbart varför regeringen inte gjorde rimligast att helt slopade medlemskraven i A-kassan. Och det är för att LO-förbunden just ska kunna använda det här för att rekrytera sina medlemsförbund till facket. Något som de enligt lagen om arbetslöshetskassan inte får göra, de bryter mot lagen. Något som vissa LO-förbund gör ändå enligt inspektionen för arbetslöshetskassorna. Regeringen offrar därmed de svagaste på arbetsmarknaden för LOs medlemsrekrytering. Här har ju Miljöpartiet och samarbetspartierna möjlighet att sätta ner foten och förändra detta och ställa sig på den svaga sidan. När slopar ni karensdagen? När tar ni bort medlemskravet? Tack. Tack, miljö- och klimatministern. Tack, herr talman. Ja, det här är ju väldigt viktigt att man ska kunna följa Folkhälsomyndighetens och regeringens väldigt starka rekommendation. Har man minsta symptom så ska man kunna stanna hemma och man ska heller inte drabbas ekonomiskt av detta. Nu tittar ju regeringen på olika sätt att stödja de som har det svagaste i samhället när det gäller hur man ska klara hyran, hur man ska klara sitt uppehälle under den här krisen. Och jag vill försäkra om att vi kommer göra vad vi kan för att ingen ska behöva lida i för att man är fattig i den här krisen.